morgon hörni. Hoppas allt är riktigt bra med er. Med mig är det bra alltså. Jag har vaknat upp här, jag är på Gotland. Det är en nice dag framför oss alltså. Vi är här med Gabby som... Du är rätt chill alltså. Du sitter och målar naglarna, tar det lugnt. Jag bara ligger och väntar. Men det är asmysigt. Vi ska ut och utforska ön idag. Gabby, det är din första gång här. Du har varit på Gotland. Jag har ändå varit här varje sommar sedan jag var liten. Så att jag har några ställen jag verkligen gillar som jag tycker vi ska åka till. Första stället idag är i Hoborgsgubben. Det ligger längst ner, alltså så långt ner, legit så långt ner man kommer på kartan, höll jag på att säga. Men kom på att det här är Gotland, inte tv-spel. Så långt ner man kommer på mappen liksom. Alltså så här, ändpunkten, sluthållplats. Det är liksom Hoburgen. Och så kan man stå typ på klippan som är verkligen så här botten av Gotland. Det är ashäftigt. Så att vi ska dit. Och sen efter det så ska vi också åka till, vi ska åka till Holmhällar som är, alltså så här, det är raukar där. Gabby, du har aldrig sett raukar va? Nej, det har du obviously inte gjort. Jag vet inte om det finns någon annanstans än Gotland. Jag tror bara Gotland är stället som det finns på. Nu i alla fall bra schema för idag alltså. Det ska bli avsmysigt. Får vi se lite Salong Gabriella, vad är det som sker här? Nej, alltså? Nej. Ta bort. Alltså jag är riktigt nybörjare på att måla naglar. Alltså jag har typ aldrig målat mina naglar. Nej, du har ju varit så här hockeytjej liksom. Så hade du kunnat ta så här naglar och sånt, eller hur? Jo, alltså man kan ju måla naglarna. Men jag har liksom alltid tyckt att det är... Nej, jag tror vi ska åka om några minuter, farmor. Okay. Ja, tack så jättemycket ändå. Vad gulligt av dig. Farmor är så himla gullig. Visst är hon. Ja. Nej, men jag är riktigt nybörjare på att måla naglarna. För jag har liksom alltid känt att det är så här tungt. Och det kanske är för att jag har haft superdåligt nagellack. För typ så här 5 kronor eller någonting. Men ja, det här får duga för 2000 years later. Det är väldigt gulligt i alla fall. Trappen ner nu alltså. Gabby, för jag ramlar så får du fånga mig, okej? Gissa vem som tog mina skor? Ja, jag tog dem. Jag tog dem till bilen, sen så visade att du var på toa. Alltså. Jag trodde inte det. Alltså, du fyllde en bostadflaska också. Mm. Thank you very much. Den där är livräddan på semestern alltså. Åh, det funkar. Oh my god. Jag visste inte. Det funkar på min andra alfa. Då kan man hålla in, lås upp knappen i typ så 10 sekunder. Och så drar den ner alla rutor. Det funkar ju på alla bilar. Visst gör, men det funkar inte på Subaru. Inte? Jag testat typ 1000 gånger. Jaha. Men han är lite speciell den killen. Ja, han är lite konstig. Men din brorsa har ju det på Teslan. Han kan ju typ ställa in temperaturen i förväg. Så att han hoppar in i bilen så är det så här 14 grader kallt. Alltså, det är lite flex. Jag ska inte ljuga. Fast han har ingen cool mantel på bilen i alla fall. Vad sa du? Han har ingen cool mantel. Mantel? Mm. Okej, jag fattar vad du menar. Det är en grej jag verkligen önskar när bilen hade. Antingen att det är en hydraulisk sån här som bara shoop och håller sig uppe. Eller att det gick att öppna den här bak, okej? Okay? Kolla. När du kommer till bilen, du har massa väskor och allting. Då vill du gå fram, trycka på loggan, den öppnas. Nej, du måste gå runt härifrån, vänta. Sträcka dig ner här, dra en spak. Sen komma hit och lyfta upp den. Och då måste du sen hålla den här för att hålla den uppe. Alltså fatta att göra det med en påse mat i handen. Det gör man inte. Sitter du bra där i värmen? Nej, jag gör inte det. Jag ska hoppa in och... Oj, vad mycket... Oj, såg du sanden som bara flög ut från nyckeln? Nej. Oj, ser du? Det märks att man är på Gotland. Alltså sand i allt. Funkar fortfarande? Jag måste bara säga det, Gabby. Det är drömmen att åka runt såhär. Det är drömmen. Att åka runt såhär med en så snygg brud. Och en sån nice bil på Gotland. Alltså... Det är paradiset. Vet du vad det är för någonting? Nej. Barndomsdröm. Det är som att du mobbar mig för att säga barndomsdröm i mina videos. Det är det alltså, det är bäst. Okej, okay, är du taggad på sista Gotland? Ja! Nice! Vi börjar närma oss slutet av ön, alltså. Man ser havet där framme. Och så här, Hoburgen också, det finns en gubbe som heter Hoburgsgubben. Gabby, hypa inte upp dig själv för mycket, men så här, vi ska träffa Hoburgsgubben, okej, det ska vi se honom sen. Han bor här och vakar över ön, typ, han bor längst ner på ön här. Vi börjar närma oss, jag känner lukten av majs. Ja, alltså jag älskar doften, jag älskar det, men jag tycker om doften av tång. För jag som inte vet vad det luktar som, så luktar det på ruttet hav. Det luktar för mig, majs.
Okej, stockholmare säger att det luktar bajs, jag säger att det luktar Gotland. Jag tycker det är nice, jag vet inte. Wow. Alltså det här, jag vet inte ifall man får köra i 5 km i timmen på en allmän väg, men det gör vi. Alltså det är så fint. Du ska se sen när vi kommer upp. Men oj gud vad bilar var här då. Tjena, tjena. Här har vi, okej, här har vi Hoburgen. Så att åker vi rakt fram så åker vi nog till något militärområde. Så att vi svänger höger här då. Timot. Gabby, jag vet inte, det här är typ den sjukaste parkeringen vi haft någonsin. Ja, den var rätt bra alltså. Jag utgår från att den är gratis alltså. Fattar du, står typ i Stockholm och det är ett så här fattigt parkeringshus och så här 500 spänn i timmen. Visst. Det är så fint. Vi ska upp dit sen, Gabby. Det brukar blåsa asmycket så att det är typ sämsta kläderna för det. Nej, alltså på riktigt, Gabby, det brukar typ blåsa storm där uppe. Det är seriöst. Och det där lilla. Ja, jag lovar dig. Glassen är fixad, Gabby. Ja. Jag körde det. Jag kommer inte ihåg någon så här... Gotländsk sommarnatt körde du? Ja, och kalkstens Hawaii. Var okay, det vi är körde typ bara gotlandssmaker. Jag körde Rock'n'Row, där hette den. Rocky Road. Rocky Road körde jag. Jag fick en stroke där alltså. Den ser jättegod ut dock, men... Och så körde någon sån här mango sorbet. Den var god. Starta inget matlagningsprogram, Gabby. Wow. Den hade väldigt smakrika. Den typ exploderade i munnen, den gula. Visste du den det? Den var nice. Ja, den var typ god. Det var inget mer att säga det. Jag förstår dig. Ja. Okej, Gabby, smaka den här. Jag ber. Visst var den nice? Wow, den smakar typ slush. Den var asgod. Igen. Det är guteglass vi käkar. Så att de finns säkert överallt på Gotland. Men det smakar extra gott när det är bra utsikt. Kolla vattnet, det är typ helt så här glasklart. Man ser rakt. Wow, det är så vackert alltså. Jag tycker det är så häftigt att man inte ser någonting på andra sidan. Utan det är bara vatten så långt ögat når. Och tänk, visst känns det här som utomlands då? På grund av, alltså så här, den här viben. Jag tycker verkligen Gotland är det närmaste utomlands man kommer i Sverige. Alltså. Gabby, kommer ihåg när snacka om att det blåser stormar. Ja. Det är jättelugnt idag. Det var ingen storm. Kolla vad vackert det är. Klättra upp här eller dör man då? Nej, du kan nog, men alltså ramla inte. För jag kan inte fånga dig. Ramla inte ner från bara. Snälla, du kommer dö. Åh, shit, det är brant alltså. Det är kanten av Gotland. Wow. Det är slutet alltså. Cool. Oh my god, du ser. Det här är bara stup. Okej, du ser rätt cool ut alltså. Det är så fint. Alltså, det är bara hav. Ni ser, där borta är militärgrej. Sen är det bara hav. Det blåser ju absolut mycket mer här än vad jag gör där nere. Alltså, du kommer vara värsta stormen alltså. Det fläktar lite. Hallå, alltså varenda gång jag varit här har det blåst iväg, jag lovar det. Det brukar vara liksom Pippi och de sju havenstormen. Det gick förbi några innan, så såg de några turister som såg den där. De bara, kolla mamma och pappa, det är en mini Avicii redan. Man bara, okej, okay, mini Globen liksom. Parko! Svag... Svag trea. Kom. Det är någon som var det är någon som målat ett ansikte på lilla Hoburgen. Han brukar normalt sett igen bara en sten. Men Mr. Hoburgen har fått ett ansikte alltså. Det är så den där lilla gubben där som är Hoburgen. Som sagt, du fick inte ha några sjuka förväntningar alltså. Tänk att folk vallfärda hit för att se Hoburgsgubben. Är det så? Ja, folk, jag visste att det inte var en riktig gubbe. Såg du inte att de har tyskar där borta? De är inte här för utsikten, de är bara här för att se gubben. Är det så? Jag lovar. Tror du det? Nej, aldrig i livet. Men Hoburgen är liksom pricken över hit när man har sett utsikten, du vet. Då får man se en liten gubbe på köpet. Det är nice. Vi ska åka på Vacker kustväg som det heter. Som är... Det är en jättefin väg precis här vid Hoburgen precis bakom oss. Så att man tar den här vägen hem liksom, supervacker. Asmysig. Har vi tur kommer du får. Det gjorde det när vi var här 2019. Alltså bilen blev invaderad av får. Det var asnice. Då är det obligatorisk klappning. Alltså du kan väl, jag har aldrig sett träffat någon som älskar djur så mycket som dig. Alltså det är, we gotta do it. Kolla, är det får? De sover. Tjena, tjena. Kom Gabby, nu jävlar alltså. Today is my lucky
Jag vet inte, det här är så här gratiskansen. Vad sa du? Today's my lucky days. Vad gulligt. Det är får överallt. Jag får på vänsterkant, får på högerkant. Tänk om de börjar jaga oss. Ja, det var ju gulligt. Lite spänning i vardagen, du vet. Ernst är framme. Här är Ernst. Han är chill. Hallå, kompis. Det ser ut som ni bombar, alltså. Du och Ernst, ni har fan någon grej på gång. Varför reagerar han inte? Jag vet inte, han tycker om Hallå, det. Sover du? Vad mysigt ni tar. Vill du också klappa? Ja, jag tror att jag vill det. Alltså, jag vill krama den. Han ska inte ta med han hem, eller? Får han plats? Jag tror det, alltså. Jag sitter i mitt knä. Vi sätter Ernst i förarsätet. De är så gulliga, de här. Alltså, wow. Ernst, I'm coming for you, bro. Det är lugnt, det är lugnt. Oh my god, vad mjuk han är. Ernst, my brother. Oh, kolla vad mysig han är. Ernst, we love you, man. Det här är topp ett Gotland hittills. Det här är det bästa vi om. Ja. Bara sitta och klappa lamm och mysa. Mm. Det här är Gotland Experience. Alltså, det var fin utsikt och så. Men... Ja, men så här, vi har värsta så här, bilar som står där borta, värsta kustvägen. Du bara, ge mig ett lamm och jag är nöjd. Han är jättegullig, Ernst for president, alltså. Oh. Första dagen vi kom hit, då käkade vi lammkorv. Nej. Tänk att vi käkade Ernst och hans vänner i en inpackad liten korv, alltså. Nej. Visst vill man bli vegetarian när man tänker på det. Förlåt, Ernst. Jag är ledsen. Det var en jättegod korv, alltså. Kolla, han är helt rosa. Rosa där. Det är helt rosa. Jag älskar Ernst. Varför så gullig för? Har någon inside info du kan ge? Vem var det som sköt Palme, Ernst? Vem var det? Bilen måste vänta för att det är en massa lamm som går över vägen. De står där artigt och väntar. Okej, okay, jag kommer tillbaka och hämtar dem om 2 timmar eller något, Gabby. Mm. Ha det så bra med Ernst och gänget. Mm. Den här senaste år är så glad, Gabby. Du är... Alltså, du var så bra just nu. Ja. Visst var det nice? Jag sa ju att jag ville klappa lamm på Gotland. Vi gjort det. Vi klossade av den här listan. Mm. Vi är i Körsbergsgården nu. Det är lite biased, alltså lite partisk åsikt. Det är jättemysigt ställe, men min farma har en utställning här förut, så att så här, jag kommer alltid sticka om. Jaha, vart då någonstans? Precis där borta. Ja, det är en jättefin utställning. Det är en konsthall där. Okej. Okay. Så en jättefin utställning med lin, alltså. Jättevacker, de har säkert lite grejer hemma vi kan visa sen. Man kör liksom naturligt ett besök efter man har varit där nere eller innan. Det är så värt. Big recommend. Vad har vi här? Jag körde någon kikärtssoppa, jättegod, med lite bröd till med hummus här. Så man hummus? Kan... Alltså kolla vad gott doppar det här, oh my god. Och Gabby, du körde varmrökt, eller kallrökt lax kanske heter det, macka. Så 200 spänn kostar det. Det är ändå i Sverige, det här är bra alltså. Jag är redo för Holmhälla, snygging. Det är, alltså det är väldigt annorlunda, men det är väldigt, väldigt vackert alltså. Det låter mycket. Det är massa rocks här. Håll utkik efter rocks. Man har sin badat i något så här skumt ställe som det här förut. Nej. Det är asnice. Du kan bara typ så här, oh, men där vill jag ligga och chilla. Jag tar en plats där, sätter upp på en rauk. Det är Gotland där sen. Ramla inte och dö här bara. Vi hoppar in här. Säkert. Vad gulligt. Det ser ut som en så här bakgrundsbild för Windows XP eller någonting. Det här är asfint. Jag tror vattnet kommer vara typ 30 grader varmt. Jo, alltså det där vattnet där som är så himla grunt. Det kommer ju vara som en sån här kisspool när man var liten, du vet. Sån här barnpoolen där alla bara hade kissat och värmt upp det hela dagen. Det kommer vara den känslan. Tänker också på Ernst, eller? Jag saknar Ernst. Jag saknar också Ernst. Oj, det är en massa maneter där, kolla. Oj, det är jättemånga. Nej, men de är ingen farliga. Det är såna här små geggiga. Åh nej, för fan, men gud. Kolla, det är såna här maneter. Oj, får jag känna? Jag känner. Eller blir jag bränd? Nej. Ah, inte så hårt, var försiktig mot han. Var snäll. Inte, man kan röra dem. Ja, jag höll ju det i handen, såg du. Har du bränt dig på en manet någon gång? Nej, du då? Ja, det har jag. När brände du på manet? Det var länge sedan. Oj, det är jätteskönt vatten. Det är supermysigt. Alla maneter har bara där inne, nu är det liksom lugnt. Oj, man sjunker ner här borta. Oj, alltså det är så vackert. Det är så fint. Alltså det här då, kolla. Boom, bakgrundsbild. Varsågod. Här, boom, bakgrundsbild, varsågod. Boom, bakgrundsbild, varsågod. Jag vill fryser eller? Ja. Är det okej? Okay? Det ser ut som du fryser så mycket. Jag går och lämnar kameran, okej, okay? Sen doppar vi oss. Jag kommer, vänta där. Alltså, erkänn att det här ser ut som lite nice. Det är lite utomlands vibe, jag ser det. Det är något Gotland, alltså. Alltså, det är så svårt att bada här. Det är bara så långgrund, typ hur långt som helst. Går det bra?
Vad ska du döpa honom till? Hubert. Hubert? Gabriellas första manet alltså. Känns det bra? Mm. Du och Hubert. Jag släpper ner honom innan han torkar, stackar. Låt honom långsju. Lägg honom lite vatten. Lägg honom lite blöt. Så. Cool. Visst är det. Hallå Hubert. Du pussade honom. Nej, pussa inte Hubert. Du pussade Ernst. Det får duga. Alltså. Du är en pussmaskin alltså. Ja. Är det därför du tycker om mig? Det är därför jag är tillsammans med dig. Du har mycket kärlek att ge dig alltså. Ja. Du är en väldigt, väldigt fin människa. Det har blivit kaxig nu. Ska vi börja gå och ta på alla nu eller? Tjena, tjena. Sovit figgen. Ja, den var liten. Oj, den där var jätteliten. Ser man... Nej, inte på mig. Jag kan inte ha honom på mig, vad fan. Skitliten. Ska vi ta med honom? På äventyr? Mm. Han ser ut som en liten lins. Just ut om han ska stoppa dem i ögat. Ska jag? Nej, Gabby. What the fuck? Okej, nu är det hemåt då. Gud, vilken mysig dag vi har haft. Och vi har bara varit på södra Gotland. Vi var först på Hoburgen. Kolla in Hoburgsgubben. Sen efter det så drog vi till... Körde vacker kustväg längs där. Sen efter det åkte vi till Körsbärsgården. Och nu Holmhällar. Om ni någonsin är på Gotland. De här tre stoppen på södra Gotland. Det är magiskt alltså. Det är jättebra. Så värt det. Det är många som har husbil här också. Så att om ni är superrika och har husbil. Fett nice. Om ni är jättefattiga och redan ni har en cykel. Också fett nice. Jag vill cykla på Gotland nästa år. Ja. Ska jag ha det som mål eller? Kanske med det. Med stormkök. Storm. Ja, det hade varit asmysigt ju. Ja, faktiskt. Vi hade varit bäst på att cykla. Har du tagit min favoritsten? Ja, jag har den i min bakficka. Vi har snott med oss en liten rök faktiskt. Ja. När vi klättrade där uppe så ramlade den loss en liten bit. Okay. Gotlandspolisen kommer komma och slå ner oss. Ja, men vilken tur att du är en snabb bil. Exakt. Som kör 5 km i timmen. Alltså det är hemskt att köra på de här vägarna. Här är vårt lilla Gotlands minne. En liten rauk. Rauk and roll alltså. Nej. Ta den innan jag kommer ut på skällan. Det är riktigt 10 av 10 dagar alltså. Det här har varit magiskt. Det här är en sån här dag man kommer minnas alltså. Jag har åkt hem i kallingar, Gabby har åkt hem topless, vi har suttit och torkat efter badet. Alltså jag mår så bra. Det här är livet alltså. Det är mycket hårt jobb alltså som ligger bakom, men det är nice. Hörrni, tack så jättemycket för att kolla på lilla äventyr idag. Det har varit en lång dag, klockan är 7:15 nu. Ska jag må käka lite. Eller vi är hemma, vi ska käka lite nu. Och sen så blir det en ny dag imorgon. Vi har massa mer kul planerat för Gotland. Gabby, jag har massa mer att visa dig, men... Jag visar mycket bra. Jag visar i södra Gotland då. Jag hoppas du gillar det. Hörrni, tack för att ni kollat. Vi syns och hörs. Ta hand om er. Ha en fin dag. Glöm inte att droppa en follow på kanalen också så ni inte missar nästa delar. Kör ni. Feel the baby stresses all around us.